varit i klubben i så många år och har den uppskattningen här bland alla supportrar runt klubben, det är fantastiskt. Karriären har lidit mot sitt slut. Hur känns det? Det känns konstigt. Kul. Och ja. Jag vet inte hur man ska förklara. Jag ser fram emot livet efter fotbollen också. Men jag har varit här så pass länge så att det börjar bli en tomhet. Har du varit förberedd på det här? Jag har varit förberedd på det sen jag kom tillbaka i januari på att förmodligen är mitt sista kontrakt jag har i Djurgården och så man har förberett sig mentalt på att det är slut efter i år förmodligen. Men det är svårt att förbereda sig på det. Det där förmodligen, finns det kvar någonstans i bakhuvudet eller? Att jag ska spela fortfarande? Ja. Nej. När tog du då beslutet att det inte blir någon mer fotboll? Någon mer för tillfället så känns det som att jag inte kommer få den glädjen och motivationen som jag behöver för att spela fotboll någon annanstans än i Djurgården. Om vi ska då backa bandet lite bara till den här dagen när den började i morse. Hur har dagen varit för dig? Det har varit känslosamt. Det har varit lyckliga stunder och sen har det varit lite tårar också. Det är mycket som har varit i huvudet den här veckan. Hur var det att sitta på bänken idag och sen få reda på att det skulle in? Kim kom till mig innan matchen och Bosse hade nämnt under veckan att om det rullar på som det ska så kanske man får hoppa in och göra några minuter. Sen var det tyvärr resultatet inte det man hade hoppats på när man hoppade in, men det var en fantastisk atmosfär när man kom in. Hur var det då när du satt på bänken och liksom publiken började sjunga Tommy Vaios järnkaminer? Det var fint, det kändes i hjärtat. Nu då, framtiden, har du funderat på vad du ska göra? Har du bestämt någonting för det? Ingenting är bestämt, men tanken är väl att jag ska hitta ett jobb som jag trivs med. Som man har fina kollegor och kan trivas med och jobba med. Som jag har haft turen att ha i 20 år ungefär i fotbollsvärlden. Men det är inte det lättaste att hitta ett jobb på en gång som man kanske trivs 100 med. Men det får vi hoppas att man gör. Vad är du lite ute efter då? Vad är du för talanger om du ska sälja in dig själv här? Talanger? Jag är bra på att rädda bollar, eller hyfsat bra på att rädda bollar. Sen är jag bra på att bygga relationer tycker jag. Lätt att ta människor och lära känna dem. Bygga relationer. Du har provat på lite säljdel här nu under hösten på Djurgården. Hur har det varit? Hur har det passat dig? Jag tycker det var jättekul. Man får träffa mycket nya människor och som inte har någon koppling, eller alla har en koppling till fotbollen, men som inte är i fotbollsvärlden utan det är företag. Och det är jätteroligt att träffa sådana, så får man ha olika, hur ska man förklara, det är olika syn på livet. De jobbar, de ska in pengar och sälja sina produkter, Djurgården ska ha sin del av kakan och här spelar man bara fotboll. Så det är kul att se att det finns andra delar i arbetsmarknaden också. Fotbollsmässigt då, hur skulle du vilja summera din karriär och både din karriär i stort och din tid i Djurgården? Min karriär i stort har varit att jag kom till Djurgården december 04 tror jag. Och avslutar karriären i december 2023 med 4 år i GAIS och ett år i Sirius. Nej, men jag har trivts väldigt bra och jag är stolt över karriären som jag har haft. Det är inte många som får uppleva det och springa på Kista, Ärvinge bollplan i Djurgårdenkläder när man är 5-6 år gammal och vinner ett SM-guld 20 år senare nästan. Ja, jag antar att SM-guldet är den största grejen i karriären, men du ska själv liksom få ranka de största ögonblicken och de största medspelarna, eller största med de bästa medspelarna du har haft. Ja, det är svårt att få någonting nu, ja, men det största det är väl i Djurgården vunnit SM-guld. Och sen kuppen, Europaspel, fast vi åkte ut på en gång, båda gångerna jag var med i Europa tyvärr. Jag fick inte vara med på den lyckliga resan förra året.
bästa spelarna jag spelar med är många förr i tiden, men Mackan Danielsson, Elliot, fantastisk spelare även om han var skadad mycket. Sören Larsen, Tobias Hysén, Johan Arning. Det finns massa fina spelare från den tiden också. Vad har själva liksom fotbollsdelen gett dig som person då? Många vänner och ett fint liv. Stort tack för allt, Tommy. Det har varit fantastiskt att ha dig i Djurgården under så här lång tid. Tack. Kul att höra.